Hej kära tittare! Tyvärr så kommer vi inte kunna släppa något nytt avsnitt av Behind the Music idag, då Odd Bella fick en liten dotter i söndags. Så han har fullt upp där hemma med att ta hand om lilla Sally och lilla Gillis. Så länge kan ni titta på våra gamla avsnitt. Och jag vill också att ni ska passa på att säga att spana in vår tävling vi har, där ni kan vinna en hel dag med mig och Odd i en musikstudio och få skriva er alldeles egna låt. Och glöm inte heller att subscriba. Har ni lite tankar och idéer om vad ni tycker vi ska göra i avsnittet framöver, så är det bara kommentera, så ska vi försöka tillfredsställa er med det. Ha det gott så länge, så syns vi.